Hej och välkomna till julmarknad på Hunneberg. Eller handla vilt naturligtvis. Här har vi Dals Rostad småbruk, Daniel Jensen, som ägaren heter, som står och säljer sin dricka. Här kan jag rekommendera enbärsdrickan, den är jätteväl ersättad. Come on, come on.
Steker pundbärskårarna kolbullar. Det ser ut ungefär som en fläskpannkaka. Hur mycket gör man med det här?
har du björn? Man kan köpa björnkorv här. Saben. Ja. Den är nej, men ta den. Saben går fort. Nej. Har du tittat här inne? Ja.
Tack för att ni tittat. Dela gärna videon, prenumerera så ses vi nästa gång. Hej!